Dennis Jaldir, 1-1 mot Umeå. Vad är känslan efteråt? Känns som en förlust faktiskt. De är ju en man mindre från, vad är det, 50-60, något sånt där. Och vi leder ju 1-0, så att vi ska ta vara på chansen att göra fler mål. Vi har ju bud på flera mål mot slutet, men jag tycker vi ska dominera ännu mer och göra fler mål. Det känns som en förlust. Och vad som hände då? Uppifrån såg det nästan ut som att ni tappar greppet lite när ni vart en man mer. Ja, jag vet inte. Jag känner att det kommer samman med straffen där. Men jag kan inte svara på det just nu. Jag måste se matchen efterhand för mer analys. Men det känns tungt faktiskt. Vi borde ta bättre övergrepp och vara mer dominant helt enkelt. Mm. Men det var din första match nu då? Din första tävlingsmatch på hemmaplan. Ja. Hur var det? Kul. Jättehärligt med fansen också som visar stöd matchen igenom. Alltid roligt med publik, men det känns som att fansen verkligen ger oss extra energi när vi väl behöver det. Så förhoppningsvis så fortsätter det så varje hemmamatch. Synd att vi inte kunde kröna det med 3 poäng, men det kommer eventuellt i framtiden. Hur var det att möta ditt gamla lag då? Blandade känslor faktiskt, men kul framförallt. Det är roligt att möta sina ex-lagkamrater, så att det var kul. Hur trivs du i Sandviken då? Du har varit här några veckor. Ja, nu det är min tredje vecka. Så att, det känns jättebra faktiskt. Vi har kommit väldigt nära varandra i gruppen. Jättesköna grabbar, även fast jag känner några sedan tidigare. Så att vi har hittat varandra ganska bra. Och det är harmoni i omklädningsrummet helt enkelt. Så att, det känns bra. Jag trivs jättebra. Mm. Går det att hitta någon glädje i att det bibehållet avstånd ner till Umeå? Helt ärligt så jag inte reflekterar så mycket kring det just nu. Det känns bara tufft att vi inte vinner matchen när vi väl ska vinna. Vi har ju som sagt, vi leder 1-0. De får en man utvisad. Och sen så ska vi, vi ska ju dominera bara. Det är så det. Sen vad det beror på kan jag inte svara på. Men ja, ett poäng. Men ändå, det är jag inte nöjd. Nej. Jag tror inte någon är nöjd där inne i omklädningsrummet. Nej, jag förstår. Ja, men tack för idag Dennis. Och så nya tag. Ja, nästa helg. Tack. Bra, tack.